Hej Tigra. Hej tjejen. Kan få med dig morotskottet som? Ja, kom ska vi se. Kom där. Tass. Åh, vad duktig tjej. Så hade du skräp. Åh, är du lite skräp? Åh, det är ju så gott. Anna kanske vill ge dig morotskottet så också. Du har lite skräp. Tigra, kom. Sätt dig då. Sätt dig då. Och hon tar gärna från munnen här, också. Här, varsågod.